Google Analytics är ett fantastiskt bra verktyg för att mäta och skjuta statistik om din hemsida. Men hur vet du att du mäter rätt? Hur mäter du lagom? Hur går du inte vilse i den här djungeln med nyckelvärden och funktioner? Den frågan kommer du förhoppningsvis kunna besvara efter det här avsnittet. Genom Google Analytics, och många andra verktyg också för den delen, går det att få ut mängder med statistik om allt möjligt. Och Det är lätt att gå vilse bland alla dessa siffror och förkortningar. Och En av de största utmaningarna med att använda Google Analytics enligt min erfarenhet är just att navigera bland all den här statistiken och välja ut det som passar bäst för dig. Men hur gör man då detta? Jo, jag brukar utgå från det som man brukar kalla för kund eller användarresan, som kan illustreras på det här sättet. Kundresan består av en mängd olika aktiviteter och situationer som en kund går igenom före, under och efter ett köp. Kundresan är alltså ett verktyg för att visualisera den process som kunden går igenom för att bli medveten om, överväga, utvärdera samt besluta om den ska köpa en ny produkt eller tjänst. Men vad har då detta med mätning att göra? Jo, för genom att utgå från målgruppen. Och genom att utgå från användaren, förstå vilka steg som de här personerna går igenom, så kan man enklare bestämma vad man ska mäta och inte mäta. Och Så här ser den kundresa ut som Google har valt att använda. Den är lite enklare än den förra bilden och det är också den här kundresan som jag tycker att ni borde utgå ifrån. Det är den jag själv brukar arbeta med. Så Den här utgår då från tre stycken olika huvudaktiviteter. Förvärv, engagemang och konvertering. Här är ett exempel på hur kundresan kan appliceras på ett företag som jobbar med e-handel. Först försöker man få besökarna att komma till själva hemsidan med hjälp av annonsering. Sen försöker man engagera besökarna med hjälp av rörligt material. Och sen försöker man sälja sin produkt genom en webbshop. Och det här innebär ju då att man ska försöka välja nyckeltal för respektive aktivitet här. När det gäller första steget så tittar man på, okej okay, kommer besökarna verkligen från annonseringen? Hur många som kommer till sidan överhuvudtaget? Steg två, om okay, men tittar de på filmerna eller något annat som engagerar mer eller mindre? Och steg tre, hur mycket är de egentligen handlar? Och kanske viktigare fråga, de som har handlat, kommer de tillbaka? Så det här är ett enkelt sätt för hur man kan tänka kring hur man kan applicera kundresan på sin egna verksamhet och hur man därifrån sen kan välja vilka nyckeltal som man vill arbeta med. Ett vanligt misstag när man mäter är också att man mäter för mycket. Och genom att utgå från kundresan så hjälper du dig själv i att hitta användbara nyckeltal. Självklart kan du även välja att mäta sådana som ligger utanför kundresan. Jag brukar se kundresan som en grund att utgå ifrån och för att komma igång på ett effektivt sätt med ens mätarbete. Mycket av den statistik som presenteras i Google Analytics utgår även från kundresan, vilket du kommer märka i det kommande kapitel. Så För att sammanfatta det här avsnittet så har du då lärt dig om kundresan och om kundresan som metod för att välja ut effektiva och bra nyckeltal. I kommande avsnitt så kommer vi fortsätta på samma tema, där du kommer att lära dig ännu mer om vilka nyckeltal som finns i Google Analytics och vilka du bör ha koll på.